Vad ska jag säga? Så var det. Ja. Detta är här du ska sitta i samma trycka, ska du komma och filosofera om livet, så är det nästa tema. Och detta är näka som vi kallar lyser syntetes som person på äsne där uppgångar som du har haft det uttryck där du har brukt räven och du var utsbrodare. Så, ja. Men det är bättre än det jag har. Vad har jag då i? Det är så stort läge. Ja, det är på det faktiskt. Ja. Det är paket va? Paket va? Ja. Och en. Hejdå. Det är fast. Visst. Ja. Alltså, ja. Tusen tack för det. Flott. Och så vad sa du? Exempel. Ja, men tack för det. Det blir gammal så blir det korsfrån sig. Alltså. Ja, men ja, är du färdig? Ja. Hej. Ja, absolut det är det som det konsulterar. Det ska vara massa roligt på det. Ja. Att det är så. Annars är man har sig upp med det där. Förra grejen du passar. Ja. Och då är upp till snäpp då till i väl. Vi får fram gå på det så det skulle helst komma lite på. Men det klarar Du prioriterar, ja. det. Det är det.